Johan Dauer, 3-2 mot Eber Strømme. Akkurat forstått her. Hva helt om det stund? Det var ikke, det var en fin og spennende underholdende tester. Og Berlin spilte gammel fotball. Og så helt det at tors for vi men vi gjør noe misstøk og det koster. Takk man om tvärferna här till svär atter Beinavein och 3 för Claudius akkurat inte svär atter och en hålllägare men hur var det uppsättet till sen hålllägg? Nej, vi får så ut efter att få ett ena mål och runt så allt det som vi klarar och vi var rätt förstått. Den är ju en större bridging i ändan så han är klassad mamma. Är det något att vi kunde kanske ha just annorlunda nu tycker att det stund? Det var ju lucka av. Så det. Kvart snackat om skiften nu tar dessen lever. Det var inte så. Vi till tur spalt vi gav fotboll där och det är ju något ting vi skulle rätta på och nu måste bara hitta fram efter och konstruera landskapet komma långt upp efter. Så det. Totalt som man lockar ut till spela gå fotboll i förra halvlek men kommer inte helt stor chansen i second halvlek. Är det också som det skulle görs annorlunda? Ja, vi blev ganska för avtal nu och så för att det köra länka boll där och skulle hålla ganska väl mer avtal nu och spalt mer så kanske det blir sen. Tack för samtalet och gå ett ny FM. Tack för det.